Nu är det 10 år sedan rymdsonden Smart 1 skickades upp till månen. För att få veta mer om det träffade vi Peter Rattman på OHB i Stockholm. Han har varit med från allra första början. Peter, du har ju varit projektledare för Smart 1. Kan du berätta lite vad det är för någonting och vad farkosten hade för uppdrag? Uppdraget för Smart 1 var att den skulle ta sig till månen med hjälp av en helt ny typ av raketmotor. Och idén var att man ville prova denna raketmotor inför en större färd till Mercurius som börjar nästa år. Smart 1 var ju som du säger då Europas första farkost till månen. Byggdes den här i Sverige? Ja, den byggde dels här i Solna i Stockholm och dels i Linköping där apparaterna skruvades ihop till en helhet. Vilka var de största utmaningarna då med att bygga den här? Det var två stora utmaningar. Dels hade vi en väldigt krävande kund. Det var Europeiska rymdstyrelsen som hade ett parallellt projektteam som ville monitorera allt vi gjorde hela tiden. Och så var det också en väldigt tuff strålningsmiljö. Det finns något som heter Van Allen-bälten precis ovanför jordens atmosfär som är väldigt tufft för elektronik att överleva i. Som jag förstått det så tog det ganska lång tid att åka till månen. Hur kom det sig? Det tog 13,5 månad och anledningen är att raketmotorn hade en dragkraft på bara 7 gram. Det är ungefär som ett brevporto. Det innebär då att man har en raketmotor som blir ungefär som bara en liten luftpuff. Och väldigt svag kraft. Men tack vare att det inte finns något luftmotstånd uppe i rymden så räcker denna lilla kraft som motsvarar alltså tyngden från ett brev. Räcker för att puffa satelliten så att den långsamt spiralar ut från jorden och når månen på 13,5 månader. Det jobbet ni har gjort med Smart 1, har det kommit till användning i andra projekt? Det har kommit till jättestor användning för nu använder man denna typ av motorer också i tv-satelliter så att man kan få mycket längre livslängd och billigare uppskjutningskostnader. Håller ni på att bygga något speciellt spännande just nu? Ja, vi håller dels på med en telekomsatellit faktiskt som använder sig precis av sådana här motorer som ska ta sig hela vägen från jorden till den här så kallade geostationära bältet där tv-satelliterna befinner sig. Och den kommer skjutas upp redan nästa år, den satelliten. När Smart 1 var klar med sitt uppdrag efter nästan 1,5 år kraschade den på månens yta i en hastighet av 7000 km i timmen. Och det dammoln som då uppstod kunde ses från jorden med hjälp av teleskop.